Glöm inte kaffet. Nej, det kommer inte det. 7. Kan du ta med det där? På så här. Ja, något då. Något så här bara. Absolut. I wanna cry. You don't love me no more. Jag heter ju Martin Englund och spelar väl framförallt blues. Mest i en duo som heter Robertas. Men förra året så hade jag nog spelningar med 4 eller 5 olika band, tror jag. Men i Robertas då har vi en jäkla massa instrument med oss. Jag tror vi är upp till 9 stränginstrument på en konsert på 2 personer. På 2 personer, ja. Så jag har en liten flotta med gitarrer. Ja, men ni är båda gitarrister då, är det Robertas, eller? Ja, precis. Erika spelar gitarr och lite bas ibland och mandolin också. Ja. Men det är blues-stuket också. Det låter lite så här bluegrass, tänker jag. Ja, Huvudet med mandoliner och... Ja, det är inte så mycket bluegrass, men det är väl lite så americana och blues har vi började med att kalla det, men så blivit mer blues, men med lite så här rootsiga inslag. Coolt. Men skriver ni eget eller är det liksom är det lite blandat? Ja, det är blandat. Ja. Det kanske kan vara en tredjedel eget kanske. Ja. Och sen så bluesgenren för mig är det liksom en låt som liksom framfördes första gången på 20-talet och så spelar man den nu nästan 100 år senare, så är det är så lite som finns kvar så att det är nästan eget. Men det är väl lite grann som i jazzvärlden att det finns så här standards som alla liksom ska spela, göra sin version av och liksom. Alltså det är outtömligt egentligen, för låtarna är så liksom rika i sig. Man kan göra sin egen grej av det liksom. Ja, och bluesmusiken den är så öppen så att bara sjunger lite på ett annat sätt så blir det en helt annan melodi, en helt annan låt egentligen, tycker jag. Ja, sen har jag ett eget band då, som heter Martin and the Midnight Men, eller Martin heter jag ju, så att Martin and the Midnight Men, men det blir lite svengelska som är väl mer en klassisk blues-kombo. Så spelar jag med ett klassiskt coverband. Okej. Helt annorlunda. Vad spelar ni för, vad är det för repertoar då? Det är allt. Det är det är från hårdrock till inte dansband, ska jag säga. Det är inte dansband. Nej, men det är ändå en bra avgränsning. Ja, det. Och vore det skulle jag inte erkänna det. Nej, jag förstår. Nej, men det är kul. Det är utmanande faktiskt, för det är så väldigt annorlunda jämfört med allt annat som jag spelat tidigare. Så det har jag hållit på med bara i ett par år och jag har liksom utvecklats jättemycket som musiker på det. Så för att jag var jätteliten när jag började lyssna på musik. Jag kanske var 5, så hittade jag gamla vinylskivor hemma hos mamma och pappa då, med Elvis och Beatles. Och sen dess så ville jag nog spela gitarr. Alltså jag tjatade på att få börja på gitarr. Och på den tiden så fick man liksom inte börja musikkarriären på något annat sätt än med blockflöjt. Nej, ja, den eran, ja. Precis. Jag tror att det var 2 år blockflöjt som man genomled. Liksom jag ville bli Elvis och sitta och tuta i ett plaströr. Det var inte så.
Men jag tjatade så mycket. Jag måste faktiskt kolla mina föräldrar hur det var. Men jag fick börja på gitarr 1 år tidigare. Okej. För att jag tjatade hur det nu gick till. Eller om det här var någon förvrängning av sanningen. Men det är en bra historia i alla fall. Ja, men eller hur? Tjata hål i skallen på det. Precis. Och då började jag spela gitarr. Tog gitarrlektioner på kommunala musikskolan. Och tyckte det var lika tråkigt. Ja. För jag ville bli Elvis och så fick jag spela så här spanska vaggvisor på nylonsträngad gitarr. Och det var inte vad jag ville göra. Men jag höll på med det i kanske 2 år eller något sånt där. Och sen så ledsnade jag, hoppade av. Och så spelade jag inte gitarr alls på säkert 2 år. Men sen vaknade det där ändå. Och det här var också den eran då liksom fritidsgårdarna funkade på. Så att det fanns ju replokal och grejer. Och i 4:an så började jag spela i band. Ja. Jag var 10-11. Det var en lärare, en fritidsledare han var ju anställd för att hålla på med replokalen liksom. I princip. Och så höll jag på med det i princip från då till nu då. Det är typ 100 år eller vad det kan vara. Ja, men precis. Du har inte slutat sedan dess. Nej. Jag hade nog en liten paus där i och för sig på något år där det var annat som lockade. Men det har liksom varit en dragningskraft till att spela och just spela i band sådär. Det är det som har varit min drivkraft. När började du skriva eget då? Liksom? Och sånt där? Ja, alltså det var nog redan från början, fast då var det ju väldigt så här, eftersom jag började liksom lära mig noter och klassisk gitarr så var det nog konstiga små trudelutter. Men det var nog väldigt tidigt som jag började. Redan med första bandet så var det någon låt med både musik och text. Du sjöng också? Då? Ja, jag sjöng redan då av en anledning. Jag vet inte varför, för jag ville nog inte sjunga egentligen. Men Nej, det brukar ju bli sådär. Någon måste ta på sig tunga ansvaret och låta lite i micken också. Den som vägrar svagast, den fick sjunga. Ja, just det. Så sen dess har jag liksom blivit mer och mer sångare. Jag ser mig mer som gitarrist, men jag sjunger ju mycket nu också. Och den här skrev han som jobbade på fritidsgården. Ja. Ska vi se. Något sånt. Ja, men det är ju stiligt. Ja. Det är ju klart. Nej, det var lite mer Elvis-stuket än där tidigare. Ja, precis. Men det tog nog ett litet tag innan liksom. Det blev ju aldrig så mycket Elvis sen, för sen hittade andra influenser. Ja, det fanns ju gitarrer där. Men sen så ganska snabbt så köpte vi en gitarr. Fick via, och det var via den fritidsledaren. Sonny Forsberg, stort tack. Sonny Forsberg, ja. En jättekonstig, var en Les Paul-kopia var det tänkt. 70-tal, den hette JBX. Jag tror att det var Ibanez. Ibanez gjorde en massa saker under konstiga namn. Och det var det. Men för 500 spänn tror jag den kostade. Lönnhals på en Les Paul-kopia. Och det glappade, ja lite grann. Det glappade och sprakade och lät väl inte jättebra. Men nu har jag kvar. Du har kvar den också? Ja. Någonstans. Det är inte många gitarrer jag gjort mig av med. En gitarr. Det är du har sålt egentligen. Hur många gitarrer har du? Typ? Ja, alltså om man räknar med så här skrotgitarrer och sånt. Ja, men de måste man ju räkna såklart. Det måste man, ja det är nog 12-13 stycken kan jag tänka mig. Ja, men det är en respektabel samling. Alltså det gick nog via Beatles, för att då liksom när jag började spela musik då gillade jag Beatles väldigt mycket. Och då köpte jag, eller fick George Harrisons soloskiva. Första en från 86-87.
Och tyckte det var så jäkla bra gitarr på den. Och då hade jag George Harrison som förebild, liksom som gitarrist. Så via George Harrison och Beatles så snöade jag in på Clapton och sen Mark Knopfler också en sån här tidig. Så det var ju liksom tidigt och länge och fortfarande liksom, tycker jag Clapton det är väl en som har satt stora avtryck i mitt spel. Och Mark Knopfler, det var väl de två liksom, som under hela första högstadieåren där det var de jag lyssnade på. Och det är ju inte, de spelar ju bluesbaserat och även blues, men det är liksom inte renodlad blues. Nej. Men via dem så kommer jag i kontakt med andra artister som liksom har blivit mina hjältar, som Robert Cray, Buddy Guy, Albert Collins och sen det är så jäkla många. John Mayer tycker jag ja, det är den enda jag kände i gänget. Ja. Han tycker jag är grym. Ja. Steve Ray Vaughan har lyssnat mycket på också. Så att det var ju det är ju strata. Det är mycket strata. Det är mycket strata. Så därför är det liksom strata alltid liksom det är mitt modersmål på elgitarrer så där. Ja, och inte minst då på glömma J.J. Cale. Det är min stora husgud redan tidigt. Han har väl inte spelat på Fender alls. Eller har han säkert gjort förstås, men det är inte hans trademark i alla fall. Nej. Så det skulle kunna vara den största influensen faktiskt. Musikaliskt. Ja, det skulle jag kunna säga. Ja, men typiskt för Cale är att han spelar väldigt laid back. Han är musiken och spelstil. Det är inte många toner och det är liksom aldrig att det är av någon enstaka låtar har han liksom lite dist. Men det finns aldrig något tryck och det är det som är så skönt. Det känns som han bara lunkar på liksom med små, otroligt fina små snuttar. Magnolia, det är för sig den kör jag. Det är en J.J. Cale. Och så vidare. 2 ackord i princip. 2 ackorderna. 2 maj 7 ackord. Jo, jag sålde ju min första strata för att köpa delarna till den här. Så att den här byggt ihop själv. Så det är inte så mycket snickeriarbete utan det är färdiga delar. När jag jobbade på en gitarraffär det är ju länge sedan, fasken är det. Över 20 år sedan. En kort period. Samma kille som har byggt den där för övrigt. Vem är det som har byggt? Tip-top musik. Ja, det är Tip-top. Björn Klären heter han då. Så det var en slags praktikarbete jag hade där. Och då det var så otroligt mycket fina gitarrer som hängde där och tänkte att min strata, den som jag då tyckte var liksom schysst, den var liksom ingenting jämfört med dem. Nej. Så då under den tiden så hjälptes vi åt att bygga upp den här då. Och den, jag vet inte liksom vad den här skulle kosta. Om det stod Fender på den skulle den vara svindyr. För det är ett stycke al. Jätteresonant och ganska lätt liksom. Jag vet inte ens om det går att köpa sådana Fender-strattor. Det är ingen aning. Det är säkert här, minst 2 eller 3 bitar liksom. Det är typ custom shop man behöver gå till. Säkert. Nu bara spekulerar jag. För Fender är inte mitt största så. Men. Och sen samma halsen här, den är liksom jätte bra och fin. Jag vet inte, det syns väl inte på bild kanske, men det är jättemycket fina så här ögonlön detaljer. Bird's eye. Precis. Och så extremt tjock. Den här, om man tänker den här linjen, den går nästan alltid in så här. Så att den skalas av, men den här är ju helt rak. Jättetjock. Och det är förstås många som inte tycker om det. Nej, precis. Det är väl en känsla av vad man tycker, vad man gillar. Du gillar fetare liksom. Ja, verkligen. Alltså, jag kan inte riktigt spela på tunna gitarr. Jag vet inte vad handen, jag får ingen stöd. Jag håller nog på ett väldigt oklassiskt sätt. Sådär, så.
Ja, cellulosa lackad. Och det ser man här att när jag har spelat sjukt mycket på. Ja, du har lackat greppbrädan också? Ja, eller? precis. Ja, exakt. Så hela är ju cellulosa lackad. Och den är ju snyggt, tycker jag, nött här. Här ser man många... Nu ska ju synas att den är många blueslick. älskad. Ja. Så att riktigt så här gamla 50-tals strater, de är ju helt svarta på greppbrädan. Jag tycker det är coolt. Sen mickarna på den här, det var lite kul. Då köpte jag, nu har jag bytt mickare faktiskt för att jag ändrat lite smak. Men det var så här 50s Custom Shop Fender-mickar som de är ju maskinellt fellindade så att de ska likna 50-tals handlindade mickar för att få, jag vet inte riktigt hur mycket effekt det gör. Men de var väldigt så här, som jag gillade då, väldigt mycket värme och inte så mycket ton i dem. Men sen så på senare år så har jag vill ha lite mer output i dem. Så nu är det Seymour Duncan-historier. Okej, ja. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg det. Ja, det är också tip-top hjälp med att plocka ut fina som matchar varandra. Och den här mittenmicken faktiskt, det var en trasig mick som han har lindningen. Lindat om, eller? Nej, alltså, lagat den så att den är liksom mindre lindad än originalmicken. Okay. Så att det var en ganska hot mick som är nedlindad. Och det passar mig jättebra. Ja. Det blir en väldigt unik mick då. Ja, precis. Det är liksom kompakt ljud men ändå inte så här hårt som sådana kan vara. Ja, men det, absolut. Ja. Man jämför det här med halsmicken där. Och så en väldigt så här näsig stallmick. Ja, just det. Twang. Verkligen. Så den här... Det här är en bred ändå, liksom, ljudbild. Ja, verkligen. Den här typen av gitarrer. Jag tycker att de är så himla härliga för att har man en 30 000 kronors gitarr på väggen så är det ändå den där man sitter och spelar på liksom, som man tar fram och som det inte gör något och som det känns rätt i handen liksom. Det är inga strängspänningen är ingenting och de är hur lätta som helst att spela på. Jag gillar dem också. Jag vet inte vad det är med dem liksom, som gör dem så speciella. Nej, jag har varit verkligen förvånad för jag har ändå spelat på några andra som jag inte liksom tyckte var bra alls. Men den här köpte jag ospelad för jag beställde över nätet. Nu spelade du lite på det medan jag höll på och greja med kameror och grejer. Det lät ju rätt mysigt också. Jag spelade lite på det. Alltså det är ju liksom muddigt och sån här, men det är ju det som är mysigt också, tycker jag. Sen är det faktiskt kul. Jag märker det att jag får inspiration. Spelar man på någonting annat än vad man brukar spela på så blir det liksom, man spelar någonting annat på ett annat sätt. Och då får man liksom idén till ett riff eller en låt eller vad som helst. Absolut. Så det är också en... Men det är ju det man, som jag tänker också, alltså en bra gitarr ger inspiration om man hittar liksom vad passar till den här och blir inspirerad och börjar göra saker man inte är van vid. För jag skulle säga den med bariton-nivån som du hade, det var ju egentligen så hade det varit kul också. För jag tyckte inte, alltså, på samma sätt som den lilla liksom, så här speciell som man spelar på ett speciellt sätt så känns det som den där skulle man kunna hitta på roliga saker med också. Absolut. Jag kan tänka mig att det skulle passa ganska bra till viss akustisk blues, lite John Hooker och så här som ligger och mullrar på. Ja, du är så välkommen att få testa på den hur mycket du vill.
Vad kallar du färgen? Det är så otroligt snyggt. Alltså det är ju en burst fast i bara en färg då. Sen är ju liksom mörkare runt kanterna och ljusare inåt. Ja, men alla färger måste ju ha ett namn. Det finns ju... Ja, precis. Jag måste på. döpa det till något ballt. Cherry... Någonting. Inte så. Cherry red. Ja. Ja, men det är ju nyanserna som är blandade. De heter ju massa balla saker. Men det är en cocktail av lite olika. Så här, tobacco och cherry och lite allt möjligt. Men jag är också väldigt nöjd med den. Man var ju sugen direkt att spela såna här B.B. King, gamla B.B. King-grejer. Sen är det ju också lite gamla strängar på så där som man får ta. Men, Ja, det är ju otroligt mycket ljud i den. Ja, det är det som är liksom lite tanken. De är ju traditionellt inte... Alltså, från början så är de ju fabriksbyggda, alltså artstops. Och då blir de ju ganska liksom tjocka i lock och botten. Och inte byggda som akustiska instrument egentligen. Eller från början så var de byggda för att liksom slå igenom ljudbilden. Så de skulle ha ett så här väldigt pangigt ljud. Det är de här, jag kan ju inte de här, jag kommer inte ihåg vad de ackorden heter, men där man kompar med en gitarr och så skulle det höras genom hela orkestern. Liksom, Just det. Väldigt rytmiskt. Ja. Och de här är byggda för att de liksom slår sig igenom ljudbilden, men låter väldigt burkigt och väldigt liksom, som att man är lite under vatten nästan, kan jag tycka. Jazzgitarrer överlag. Sen började några byggare i New York bygga de där. D'Angelico och D'Acquisto och de här legendarerna som nu kostar liksom flera 100 000 de där gitarrerna. De var de första som började bygga dem för hand liksom, och började experimentera med att göra dem liksom, låta fint eller vad man ska säga liksom. Bygga tunnare och se vad man kunde pusha det till. Men moderna byggare har ju mer och mer liksom börjat bygga dem tunnare och tunnare och pusha liksom gränserna för vad de kan göra som ett akustiskt instrument. Och det var ju det jag ville testa med den där. Och då snackade vi om att varför inte sitter någon nick på. Just det. Och det var ju dels för att jag ville testa och bara se vad jag kan göra som en akustisk gitarr. Och dels för att jag inte hade någon köpare till instrumentet utan att jag byggde den som en kursgitarr på skolan jag gick då. Och byggde den för mig själv egentligen. Så tänkte jag att om jag säljer den någon gång och någon är intresserad så frågar jag helt enkelt, vill du ha en mick och vilken? Och så får de själva välja istället för att jag ska sitta och plocka ut något som kanske inte passar en potentiell köpare alls. Så det finns ju möjlighet att sätta på en liten mick och sätta ett pickguard där och koppla lite. Så det är lite historien bakom instrumentet i alla fall. Jag måste flytta den här, annars slår den i där. Ja, just det. Sådana där grejer. Sådana prylar. Ja. Men sånt där vill man gärna att det ska liksom vara lite elektronik. Med Lite crunch. Om man tar de där tonerna att det liksom bryter igenom lite grann. Men alltså den låter ju så jäkla mycket. Den låter ju betydligt mer än min lilla nylongitarr. Ja, man blir ju överraskad över. Men det är ju som sagt kvaliteten på ljudet är ju fortfarande lite så här burkigt. Men det hör ju till gitarren. Det ska ju liksom vara den typen av... En klassisk jazzgitarr ska ju ha den liksom, kvaliteten i sig. Det låter lite nasal eller vad man ska säga. Men jag tror också helt klart att den ska ha en mick någon gång. Frågan är bara vad. Det där är min lilla TE Baby kallar jag den där för. Modernt bribbad stålsträngad gitarr. Lite så här framtagen för fingerstyle-aktig musik. Alltså typ Andy McKee och Tommy Emanuel, liksom sådana grejer. Men när du säger modern, vad är det som gör att den blir modern?
Stålsträngat brukar man prata om just traditionella stålsträngade gitarrer och moderna. Där traditionella liksom, de har en viss bribbning och lite tjockare lock och en helt annan ljudbild skulle man kunna säga. Och de är ju byggda just utifrån de traditionella, de här pre-war gitarrerna som man kallar dem för. Martins och Gibson. Innan kriget då, så innan andra världskriget är det man pratar om då. För det var något magiskt som hände på de fabrikerna just då. Och det var ju mycket slump antagligen, men det var ju liksom att det var mycket handpåläggning på gitarrerna. Liksom. Även om det var så här små stationer där en snubbe stod och gjorde halsarna, en snubbe gjorde locken, en snubbe gjorde så här. Så var det ändå väldigt lite maskiner inne. Och det blev ett fantastiskt resultat. Och efter det så bygger man traditionella stålsträngade som de, ungefär i alla fall, som de var gjorda. Liksom. Man har spanat på hur gjorde de, vilka tjocklekar, hur bribbar de dem och även estetiken är ju liksom det man eftersträvar där. Medan klassiska där är liksom formen och designspråket mer öppet kan man säga. Och man är ute efter en annan ljudbild. Där det ofta är att liksom göra mer brighta gitarrer med mycket liksom övertoner och storsträngseparation och liksom det som Inmento kallar för liksom glitter. Att det liksom nästan glittrar lite om diskantsträngarna när man plockar liksom. Just det. Så det är två helt olika ljudideal som passar för olika musik då. Liksom. Så det här är ett exempel, mitt exempel på en modern stålsträngad gitarr. Lite så här parlor-gitarrtänk fast den har 14-bandsinfästning så man kan liksom spela lite längre ner. Men att man skulle bli väldigt överraskad när man liksom slog an första gången. Att den låter mycket mer än vad man tror att den ska låta. Och liksom, det är hela idén bakom den. Ja, jag blev överraskad ska jag säga. Kul att höra. För det här är ju den modellen som jag tycker mest om av dem jag har gjort. Så. Men spela lite på den så man får höra hur den låter. Ja, vad heter det? Gnistra, glimma. Ja, glitter. Glitter. Jag tycker det är väldigt bra. Man förstår direkt liksom vad det är man menar. Verkligen. Det är alltid så här när man ska försöka beskriva ljud. Det är alltid lika svårt liksom. Men jag tycker glitter är ganska bra beskrivande term. Men det är egentligen att det är ganska mycket övertoner som är tydliga sådär. Ja, men precis. Man märker att den svarar ju väldigt mycket. Spelar lös så är den försiktig och sen tar man i lite grann så. Men tänker man med plektrum så kan man få ännu mer. Ja, då kan man nog få, precis. Jo, men den har ju väldigt liksom mycket punch för att vara en sån liten kropp. Det var lite det jag ville liksom utmana det här med att man alltid tänker man en akustisk gitarr så vill man ha liksom en dreadnought så stor som möjligt, stor kropp, mycket ljud liksom. Men det är mycket roligare med en liten charmig gitarr som är speciell och ser ut som inget annat och låter minst lika mycket liksom. Det tycker jag är kul också, de här linjerna som slutar. Har du det på flera gitarrer? Eller? Nej, det där var ju också lite så här designmässigt att man kan ta ut svängarna lite mer när man bygger liksom, moderna stålsträngade gitarrer. På en traditionell så finns det ju ett formsätt. Liksom. Så här ska de se ut ungefär. Så kan man göra lite så här små tweaks och göra det personligt. Men här kan man ju ta ut svängarna hur mycket som helst. Och jag valde lite så här less is more stuk på den, men ändå att det ska synas. De här liksom slutar i samma linje. Ja, det var jättesnyggt.
Men för gitarrister är ju väldigt så här, bakåtsträvande. Det ska ju, vissa gitarrer får ju bara se ut på ett speciellt sätt. Men det finns ju vissa, det är därför jag tycker det är kul att bygga just typ, jag bygger lite så metal-aktiga eller progressiv metal-gitarrer och just moderna, för att där får man ta ut svängarna och det uppskattas liksom. För där letar man efter något eget speciellt och liksom, ja, man är inte ute efter de här klassiska, för det är ju så här klassiska gitarrister och nu ska jag inte snacka skit om dig, men nej, men så här vintage människor som gillar 50 och 60-tals, då är det liksom, det ska vara exakt det här. De har ett ideal. Och det är säkert många som tycker det är skitkul att försöka leta efter det här idealet och komma närmare och närmare. Att det ska vara exakt Hendrix-ljudet på exakt den plattan liksom, och se exakt ut som det, och då ska det där vara exakt rätt. Jag förstår den grejen också. Fast personligen tycker jag det är tråkigt. Ja. Det är lite därför jag tycker det är kul med min guldstrata. Som exakt. Den 60-talsstratan. Det finns ju ingen 60-talsstrata som hade guld liksom. Nej men precis. Och även ljud, alltså spelmässigt var det för kul att göra musik som låter precis som det lät för 50 år sedan. Man måste ju lägga in någonting eget. Men det är väl därför jag har hamnat lite inom de kategorierna. Där har man liksom friast tyglar och göra det man själv tycker är kul. Och där man har väldigt stort utrymme som gitarrist eller köpare och liksom forma gitarren till precis det man själv vill ha också. Liksom. Tänker jag. Ja, men så den jag spelar mycket nu sista tiden, det är en egen komposition som jag skrev då på den där lilla nylongitarren. Kul. Och då passar det bra på den här. Ja, men precis. Det är samma känsla. Precis. Vi ser då. Jag tänkte avsluta med att säga några saker som jag missade här. Till att börja med tänkte jag säga tack Martin för att du ställde upp på den här intervjun. Det var jätteroligt att få intervjua dig. Sen så tänkte jag även göra lite reklam för lite allt möjligt. Och det är min hemsida som ni hittar under. I kommentarsfältet så har jag skrivit in alla andra länkar som kan vara viktiga. Typ min Instagram och hur ni hittar Martin på olika ställen. Tyckte att det här var roligt får ni jättegärna uppmuntra mig genom att trycka på gilla på olika sociala medier. Dela gärna med vänner så att det når folk. Tryck jättegärna på prenumerera här på YouTube. Och framförallt skriv jättegärna kommentarer på valfritt sätt. Jag är lätt att få tag på. Jag jättegärna av er så hoppas jag att vi ses en annan gång med någon annan gitarrist. Tack så mycket för mig.